Soraya Lavassani, 41, började arbeta på TV4 redan 2008. Det är alltså inte konstigt att hon är en sådan välkänd person. Men berömdheten kommer med både för- och nackdelar. I detta fall har kändisskapet en tydlig baksida. Hon uppmärksammar sina följare på Instagram att hon nyligen gjort en otäck upptäckt. På sociala medierplattformen visar hon upp en annons som uppenbarligen är helt fejk. Den är enbart skapad för att lura människor. I reklamen syns Sorayas ansikte. Hej allihopa! Det är Soraya Lavassani här. Jag presenterar en revolutionerande, vetenskapligt stödmetod för viktminskning med hjälp av en unik naturlig produkt. Denna produkt hjälper dig att snabbt bli av med envisa fettdepåer, inleds annonsen. Nu varnar hon sina följare, så att de inte går i någon fälla på nätet. På förekommen anledning, artiklar, som den här och flera andra liknande verkar florera flitigt i flödet nu. Jag vill bara understryka att det naturligtvis är bluff och båg, skriver hon på Instagram. Jag är aldrig frivilligt med i reklamsammanhang, och att jag används som ett ansikte för just detta känns extra svinigt. Så igen, alla dessa typer av annonser är fejk. Anmäl gärna om ni råkar på någon. Tack och var rädda om er, hälsar hon.